Multifianton creation. Det som ni borde veta om det här biosnack är att det finns massa spoilers. För alltså, vi orkar inte liksom hålla oss borta ifrån spoilers. Så om det är en film som ni vill se, så se den först. Och sen kan ni titta på biosnack om ni bryr er om med våra åsikter liksom. Hej och välkomna till biosnack, eller vad fan som vi kallar detta för. Det är så att vi läste i kommentarerna att en snubbe tyckte att Johan var lite dryg. Två snubbar. Okej, två snubbar, förlåt. Så vi dödade honom och ersatte honom med en katt istället. En tygkatt. En tygkatt. Men han drar väldigt roliga skämt också. Lyssna bara på det här. You the best man! Den här gången har vi sett en film som heter Snow White and the Huntsman. Som är gjord av en snubbe som jag inte kommer ihåg vad han heter, men som... Ja. Som gör filmer alltså. Kristen Stewart i huvudrollen. Det är hon som spelar Bella i Twilight. Och om ni kommer ihåg hur dålig Twilight är, så... Så kommer ni ihåg hur dålig hon är. Fast hon är bättre i denna filmen. Faktiskt. Hon är faktiskt lite bättre. Hon visar känslor någorlunda i denna då. Jag vet, man kan se att hon ler på något ställe. De flesta har väl sett Snövit, förmodligen. Disney-versionen. I den här filmen skriver hon inte golv. I den här filmen så är hon inlåst i ett fängelse. För hon är snygg. Det är ungefär den motivationen. Det är ju därför. Är man snygg så hamnar man i finkan. Det är bara så. Fast det förklaras ju med att hon får kraft. Och käften. Genom att vara snygg. Och käften. Käften. Okay. Drottningen, det är hon som spelar den typ tjejen i Prometheus. Inte... Charlize Theron, eller Theron, eller hur man uttalar det. Ja, yeah. Det är hon. Yes. Så, och sen det är det Thor från Avengers som spelar Huntsmannen. Och sen så är det... The Huntsman. Och så är det Bella som spelar Snövit. Så det är liksom en all-star cast där liksom. Dvärgarna är med förresten. Dvärgarna är med. De kommer med väldigt sent. Och de gör inte så mycket. Jag satt hela tiden och bara väntade på dvärgarna. Ja. När ska de komma? Och sen så kom de. Jag heter dock inte Glad och Butter och... vad heter den sista? Knasen. Tjoker. Ja, det är han Knasen. Han heter Knasen. Vänta, för en Larsson. Nick Frost, som typ är med i Shaun of the Dead och lite annat sådana fina filmer. Också med. Jag blev lite sjukt förvånad för att han är inte så coolt. Och han är ju söt i filmen och så. Till skillnad från en annan. Från de andra. Som också är coolt och jättesnygg. Leif Pagotsky. Du, man avgick på grund av dig. Jag vet. Det är ditt fel att han slutar. Jag hoppas nästan att det var det. Yeah. Alltså den här, Johan här skulle kunna behålla den. Han bara lever upp stämningen. Oh, klart. Han bara, vem är en duktig pojke? Om man gör så på den andra Johan så bara han bara, sluta, hur käften man, hur lägger jag av? Ta inte på mig. Det var en väldigt bra film. Men den hade liksom, delvis, men den hade stunder då liksom... var väldigt klisché. Snövit är ganska... alltså fram till sista kriget så gör hon i princip ingenting. Hon bara låter andra sköta liksom grejerna. Ja, hon är liksom, hon springer runt och blir hjälpt och letar upp folk och säger saker. Mm. Men alltså hon gör typ ingenting. Ja. Den för, bara, alltså... Hon är ut för alla, vi måste följa henne. Men hon gör ingenting. Nej, hon gör absolut ingenting. Nej. Ja, hon gjorde det på ett sätt så det kom typ fjärilar som flög och sånt. Gjorde hon det? Ja, det gjorde inte hon. Ja, men det är precis. Det var det som var, att hon var den utvalde och fjärilar kom och flyga runt henne. Men... tolkar du det så fel? Jag tolkar det så. Ja, precis. Och när sen i slutet så blir hon... lite inspirerande tal som är lite... ja, ett ganska mer inspirerande tal som får folk att hela kring. Hon har skrivit bättre. Hon har noll känsla bakom det också liksom när hon säger det känns som. Hon var faktiskt någorlunda bra. Alltså, men manuset gör, alltså, manuset tillåter inte att de blir så bra karaktärer liksom. De gör typ det bästa av det de har och de har inte så mycket bra att arbeta med. Står en av dem som hon Snövit har dansat med, han dör för när han räddar henne. Om han liksom känt till att han finns i typ 10 minuter eller liksom, man bryr sig om han överhuvudtaget. Man liksom, och så har han liksom en lång begravning och sjunger en sorglig sång och så bara man sitter bara... We barely knew him. Vi ska, ungefär, du ska ju vara ledsna. Visst är Macke dryg? Kan du inte bryta ut han också? Macke, och ja, visst är jag jävligt dryg. Att man snackar skit och inte åsikter, det är ju det är en recension. Yeah. Ja, just det. Dina recensioner som i alla fall hör. Ooh. Nej, alltså han snackar inte skit, men hela recensionen är skit. Oh. Snap. Snap, den ska jag skriva upp och använda i min nästa recension. Yeah.
Kristen Stewart gör bra ifrån sig. Förvånansvärt bra ifrån sig faktiskt. Kristen Stewart. Så gör hon bra ifrån. Jämfört alltså, med hon, innan. Hon visar de filmerna som jag har sett med henne innan. Så gör hon bra ifrån sig. Adventureland. Yeah. Hon är med i en film. Mm. Hon är faktiskt helt okej i den också. Måste jag säga. Ja, det är hon. Men där är hon också liksom helt uttryckslös. Ja, det är hon. Där ska hon visserligen vara det. Men ändå. Detta är nog den där hon faktiskt... Alltså den där hon... Har mest uttryck liksom i mest av sin talang liksom. Ja. Jag tycker dock inte hon passar jättebra som Snövit. Jag kände det direkt när vi visade henne på bild. Bara, nej, det här känns inte som Snövit överhuvudtaget. När man ser Kristen Stewart så tänker man alltid på Twilight. Och det är ju en dålig... Det kommer vara skitdåligt. Ja. Så man är liksom positivt överraskad. Liksom. Ja. Jo, men alltså, jag tyckte att hon passade jättebra. Jag tyckte ändå att hon var helt okej. Hon gjorde okej ifrån sig. Det var hennes bästa skådespelare som jag har sett. Pretty Woman, det är Julia Roberts. Ja. Hon spelar väl drottningen i den filmen? Mm. Drottningen? Ja, hon spelar drottningen. Du kan se vilken sorts film det är. Okej. Okay. Liksom, wow, that's pretty fucking bad. Det, är liksom, det finns en scen som verkar rolig. Det är när de kör liksom en Bollywood dance-beat. Vänta lite. Sa du precis Bollywood dance i en snövit film? Det är nästan som Alice i Underlandet när de har den dansen i slutet. Jabberwocky. Jag tror det är Alice i Underlandet. För hela den här filmen är liksom förstörd från början med tanke på vilken sorts film de försöker göra. Vi måste se den dock. Jag vill se den nu. Bollywood dance och snövit. Och Julia Roberts som fäller liksom dräpande kommentarer mot sina inkompetenta rådgivare och sånt. Snälla, skjut mig. Den får kasta ut. Vad är det på ljudet för? Lars och Pinboy. En annan liten grej jag tänkte på med jägaren. Ja. Det var att han inte hade någon pilbåge. Han har liksom tre yxor eller någonting istället för pilbåge. Och han är en jägare. Så han borde ha pilbåge så han kan gå runt och liksom skjuta folk. Eller skjuta djur. Och inte liksom kasta yxor på dem. Eller så är han så bäddig så han liksom hoppar på djur och bara dödar dem med sin yxa. Jag fick lite déjà vu här. Har vi inte pratat om detta innan? Känns som att vi sagt exakt detta innan. Det känns som att minneskortet tog slut på en av kamerorna. Ja. Och det var ganska viktiga grejer som vi sa. Jag var tvungen att säga den grejen igen. Ja. Men alltså, det är en hel del grej i filmen som det känns som att de bara har med för att liksom ha något snyggt att lägga i trailern. Så när han typ kommer upp på det här typ mjölkbadet. Mm. Det finns inget syfte med det. När de går ner i den här kronan på. Ja. Det är också väldigt liksom... Varför? Istället också att få ett mjölkbad och bli extra fin. Förresten, varför badar man i mjölk överhuvudtaget liksom? Jag tror det är någon sån här skönhetsgrej. Det är någon skönhetsgrej. Är det? Det finns. Okay. Det har funnits ena sen typ Cleopatra och sådana. Att de typ badar i mjölk. För menar... det typ gör huden extra len och fin och sånt. Det finns ju sån lerbad också. Man kan ha läst hela National Geographic. Hela boken. Hon har en connection till naturen nu. Mm. Så att fjärilar flyger runt henne. Det funkar när det är liksom sagoaktigt. Då funkar det. För det har hon i den här i liksom sagan också. Mm. Det är därför i Disney-versionen så liksom kommer djuren och kommer de och liksom diskar och sånt skit för att hon kan liksom prata med dem. Mm. Det händer inte i denna. Nej. Hon försöker göra att hon har liksom ett band till alla djur och växter och all natur. Ja. Det finns väldigt många filmer där liksom huvudpersonen blir typ nästan attackerad av ett monster eller något som är stort och gigantiskt. Och bara står de och tittar på varandra och så monster bara känner att nej, jag kan inte göra detta. Det är en god människa detta. Jag behöver inte göra det. Det bästa går härifrån. Det funkar. Exakt det händer i denna med troll och Snövit. Och sen när de fåglarna visar vägen till den hästen som bara ligger på stranden. Vad kom den ifrån? Vad fan är det här en häst? Jag tolkar det som att naturen gör också uppror mot drottningen. Men jag kan vara en kul scen var när de hittade den här typ hjortgeten med trähorn. Björkhorn eller vad det var. Det var ganska kul. Och det påminner väldigt mycket om den här saken i, vad heter den, Princess Mononoke. En av dvärgarna säger, ingen har sett det här förut. Ja. Hur vet han det? Hur vet han att ingen har sett detta innan? Det skulle liksom kunna vara logiskt om de sagt att liksom det finns en myt om att det här och att ingen har hört talas och ingen har sett det. Alltså man märkte på dem i publiken att de liksom bara, åh, det var ju så sådär. No. Men några rätt många skrattade då. Ja, men då hade du skjutit på. Det var det mest du som gjorde sådana ljud. Okej, det var det. Berättar han inte med på något annat ställe i filmen sen?
Berättaren är jägaren. Ja, det är Thor, okej. Okay, ja, ja. Det, ja. Det är därför han inte är med senare. Dum jag! Det fulaste i det introt var det när drottningen, alltså den onda drottningen kom. Nej, jo, typ. Det är när det här första slaget mellan de här typ glassoldaterna och kungens armé. En ung grej som bara ska se cool ut i trädgården liksom, när de trillar ihop. Ja, ja. Delvis. Det var rätt kul, men alltså en person lite sådär. Ja. Men kungens armé rider ut från skogen och får syn på den här fienarmén och rider rakt in utan att tänka överhuvudtaget hur de ska göra. Ingen strategi alls. Kavalleri mot liksom folk med stora spjut och grejer. Det är liksom... Det är liksom den sämsta strategin någonsin. Ja, ingen som... Lyssna på Bess, han spelar bara strategispel. Han spelar bara Age of Empires 2, då vet man ju sådana grejer. Det är bäst på det här. Dvärgarna ska öppna, jag har ett litet undercover mission i det slottet när det är belägrat. Och öppna porten så att den goda armén kan rida in och slåss. Hela scenen är liksom ett comic relief moment under en liksom, som ser för sig en episk strid. Vi går i bajs! Sluta! Liksom... It's not funny, bro. Den där korven ser ut som en av mina. Mm. Det är ungefär en bajsskämt. Ja. Mitt action är bara... Nej! Sjukt episkt, de rider där som bara bajs! Det var ju typ bara 10 soldater, de kommer klara hur lätt som helst. Kommer hur många som helst. Hela borgården var fylld. En grej jag riktigt gillade, det var när jägaren sa liksom formation eller något sånt där. Och så bildade de liksom en sån formation. Det gör jag. Det har de nästan aldrig. Det är så sjukt ballt faktiskt. Ja, det har de nästan aldrig. Där har de lite taktik. Ja, precis. Jag får med första scenen. Som är himla alldeles. Mm. Men jag gör det riktigt mycket. När jag såg det, jag bara, åh, bra tänkt där, Thor. Det är liksom inte tillräckligt sagolikt. Alltid. På många ställen känns det mer som typ någon fantasy action lite grann. Ja, och det är liksom, och det är inte riktigt saga. Nej. Din far var... för svag för att få upp sitt svärd. Oh, snap! Det var ju inte alls en sån innuendo moment. Nej. Det var inte det jag menade. I slutet, typ, när Snövit dödar drottningen. Mm. Så står hon ju där, står hon liksom framför drottningen. Mm. Och man ser jättetydligt att hon bara står framför en green screen, typ. Och allt annat är liksom CGI. Yeah. Men CGI var rätt så ful på vissa ställen faktiskt. Ja, speciellt alltså, i just den scenen tänkte jag på det asmycket. Mm. Om man liksom tittar på henne så ser man att hon är inklippt där liksom. Mm. Vissa grejer var riktigt snygga. Typ det här alltså spegeln som flöt ner. Och ja, det var sjukt snyggt. Det var riktigt snyggt. Kändes som att de hade lagt all tid på vissa grejer och sen så bara sket de i andra. De typ de här soldaterna som sprängdes. Ja, det såg så bra. Och i slutet de glasgrejerna, det såg riktigt bra. Det såg bara skitsnyggt. Djuren så jättefejkad ut. Ja. Det liksom, hade varit bättre med riktiga djur. Och det trollet såg också typ sjukt äckligt och fejkad ut. Men det delvis. Är troll finns ju bara. Nej, men alltså, det är sant, men alltså ändå. Det var så hemskt. De borde ha tittat på den trolljägaren för att få bättre faktiskt. Det är skit, alltså jag tyckte filmen var seg, men det är skitsnygga troll i den. Ingen ryk utan eld. Ingen håll utan chef. Mö! Så det är lite annorlunda. I den första filmen. Det har verkligen blivit en ny kliché. Att alla trailers måste ha den här extremt dramatiska. Det funkar ju i The Dark Knight, för den är liksom... Jo, det var ju liksom så dramatisk, så det minns som Ska vi sammanfatta? Jag tycker vi kan sammanfatta det annars. Alltså, jag har faktiskt en idé. Det finns ett ordspråk på italienska som går ungefär så här. Molto bene! Lassi, var är mina byxor? Och det betyder... ska vi sammanfatta det? Ja. Underhållande, från början till slut kändes underhållande. Trots att den har många sådana här tillfällen där man tänker att alltså den hoppar mellan fantasy, film och saga och den kan inte bestämma sig vad det ska vara i. Så överlag funkar filmen ändå? Överlag är den är klart sevärd. Yeah. Det är liksom inget mästerverk, men den är klart sevärd. Ska vi ge betyg? 7 av 10. Jag skulle ge den 6 av 10. Jag skulle ge den 6 av 10. Och Johan, vad skulle du ge den? Så, ja. Det var allt för den här gången. Jag ger inget betyg. Det var allt för den här gången. Hej då. Nej. Nej. Hej då. Fuck you, Basse.
kommer inte på någonting att säga. Så vi ska gå